Hej. Nu är det så att jag sitter här med ett paket som landade hos posten i måndag, så nu är det torsdag. Jag har faktiskt inte hunnit hämta ut det här för nu, för att jag har jobbat sent och varit iväg på annat. Men nu, äntligen, så har jag hämtat ut det. Och jag tänkte att jag skulle öppna det i den här videon. För att det som ligger i det här paketet är... Jag tror, om jag räknat rätt, så är det min sjunde systemkamera totalt. Jag köpte ju min första 2007. Så att det är ju ett gäng år. Men samtidigt så vet jag också att det är ganska många kameror. Den senaste kameran innan den här som jag köpte, det var för 4 år sedan. Så det var ju faktiskt ett tag sedan. Och det är den jag fotar mest med nu. Den kameran kommer ju bli min backup-kamera. Så att jag kommer... byta ut min backup-kamera och byta ut min första kamera. Jag har funderat ett tag på att jag ska köpa den här kameran. Det är ju en liten uppgradering mot den jag har. Plus att den jag har som backup-kamera idag är inte en fullformatskamera, vilket den jag fotar mest med är. Och jag känner att det är ganska skönt att kanske ha 2 fullformatskameror när man fotar bröllop och sådär. För då tar jag alltid med mig 2 kameror. Och då är det ganska skönt att ha samma format på sensorn. Så det blev så. Nu hade det här företaget kampanj på den här kameran som jag har kikat på till och från under i alla fall 2 års tid. Så då kände jag att varför inte passa på. Så. Och det här företaget som jag beställer ifrån, beställer jag de flesta kamerorprodukter ifrån. I alla fall när det är de här större som objektiv och kamerahus och sådär. För jag tycker att de levererar bra och har rimliga priser. Sen brukar de alltid skicka med något godis. Och det gjorde de även den här gången. Det gillar jag. Packmaterial. Det är ju för sig väldigt bra, för det behöver vi kan, eller behöver och behöver. Det kan vi använda sen nu när vi ska flytta. Nu sparar jag på allt sånt här. Här är den. Min nya kamera. Men det är väl lite så här. Emil sa ju det till mig också så här, men varför köper du en ny kamera nu? Och ja. Jag förstår att det kan vara en bra fråga. Samtidigt så, ja, samtidigt känner jag att ja, det är verkligen på tiden. Bruksanvisningar och sånt. Lite mer packmaterial. Och här ligger den inpaketerad i bubbelplast. Mitt nya kamerahus. Så skönt. Den påminner extremt mycket om den jag har. Det här är en K1 Mark II. Och jag har den som bara heter K1. Så det här är liksom en liten uppgradering. Men så skönt att ha 2 nästan identiska kameror. För det blir så mycket enklare. Just för att jag gillar att ha med 2 kameror på just bröllopsfotograferingar. Det är skönt att ha en extra ifall något skulle hända. Så att det är väl största anledningen. Sen är det ju alltid så här kul med en ny leksak. Hej. Va? Filmar du dig själv? Ja, jag gör det. Stör jag dig mitt i filmandet? Nej, jag har faktiskt hunnit packa upp den. Jag visste ju att du var på väg. När du ringde nyss. Så det är lugnt. Verkar kameran grym? Alltså den är väldigt lik min gamla. Det är jätteskönt. Lik? Ja, men det är väl skönt, tänker jag. Mm. Vi kommer hålla på att ändra. Ja, men det är lite så här små justeringar, tror jag, som bara är så här uppgradering. Det är inte så här... Jag tror inte att jag kommer märka jättestor skillnad. Så du kan vara den gamla egentligen? Nej. Jo, kan. Nej! Det funkar inte så. Mm. Men det är som något snickarverktyg som du absolut behöver ibland. Ja, för att jag använder dem. Och de... Men jag använder ju kameran. Ja, men det är ju objektiven du egentligen börjar satsa pengar på, eller? Ja. Men det är 4 år sedan jag köpte nytt kamerahus. 4 år? Mm. Kan du köpa en lite mer än 4 år.
Ja. Sen så ingår det en kamerarem, men den brukar jag byta ut för jag har en bredare som är skönare. Så den här kommer jag inte använda. Batteri, samma batteri som till min gamla kamera och till min gamla kamera. Så det är skönt att ha lite extra batterier. Och sen såklart laddare. Så ja, jag har ganska många sådana här laddare nu. Det har varit samma typ av batterier som mina senaste systemkameror. Så det är ganska skönt. Det var det hela. Så nästa steg är väl att jag ska börja fota med det nya kamerahuset istället för det gamla. Och jag har inte så mycket mer att visa i den här videon. Jag hoppas att du tyckte att det var lite kul att se mig packa upp den här. Och jag hoppas att du vill hänga med på lite nya äventyr framöver när jag använder den här. Så säg som jag brukar. Gilla videon om du gillade den. Kommentera gärna här nere. Prenumerera om du inte redan gör det. Så ses vi i en video framöver. Ha det så bra. Hej då.